Vem dricker en sånt här? Lisa idag. Dricker du sånt här? Gilla denna videon. I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Man testar olika saker så ska vi gissa vilket är rätt. Ja, folk på nätet, folk på World Wide Web. Man testar olika saker. Och idag ska vi testa massa olika saker. Och vi ska börja med att testa vanlig sylt versus lågkalorisk sylt. Och så ska vi gissa vilka, om vi kan få rätt på det här eller inte. Ja. Och eller rättare sagt om du är lika bra på det här som jag är. Ja, Lisa är proffs här med då. Ja, man ser ju det. Hon har ju trott att hon är så jävla mycket mer fancy, så hon får ju fast en glittersak. Ja. Medan jag får Lisas porrvariant. Det här är min sexleksak, men okej. Tack så mycket. Nej. Oj gud, för det var ju du som tog med den. Ser du? Ja. Ja, du. Tre år, du får jag inte, men jag kan ta den. Så att här har vi då vanlig. Och det har vi upp en liten här kopp. Och sen har vi lågkalori. Och håller vi upp en kopp. Och vi får ta på oss ögonbindlarna då. Så vi blandar runt de här. Och så får vi testa bägge. Och så får vi gissa vilken vi tror det är. För att, ja, vi hittar ju ingen kameraman här som kunde hjälpa oss, utan vi är lonely ones, så vi får göra det själva. Jag får ju blanda här nu. Ja. Okej, nu får vi blanda. Pappa, jag vet inte. Testa de här, så får vi vita sedan och sen får vissa, okej? Okay? Okej. Okay. Vit, vit. Har du lagt upp på mitt ben? Ja, men du får inte ha fler på det. Har du lagt? Det är min hand, din jäkel. Proportionellt liksom. Och att en massa skedar av den som det är socker i. Okay. Så ja. Ja, men det här var lätt. Alltså jag tycker faktiskt det var ganska svårt. Tänk på tre vad jag håller i. För någonting, okej? Okej. Jag kan säga till 1, 2, 3 då så säger vi. Okej. 1, 2, 3, socker! Kan du svara på oss? And it's fucking sugar! Ja, vi vet ju, jag är aspartam, jag dricker så mycket aspartam att vet det där i sömnen. Otroligt lika, faktiskt, tycker jag. Nu kan jag testa en smitt på det, så. Okej, Sverige. Nu har vi Felix vanliga originalketchup mot Felix osötare. Men det kanske blir lite fel med just osötad. Man kanske skulle ha stevia eller någonting sån. Aspartamsak. För den här kanske blir söt och inte söt. Får jag bara säga en sak? Ja. Att har vi inte Heinz? Ja, men det är bara för att ni har en himla sak i den här familjen. Man alltid heter Heinz. Ja. Felix eller Heinz. Rusta här nere. Lägg en like om du gillar Heinz. Här har ju väldigt mycket mer socker. Mm. Nu har du kört lite nu inte va? Mm. Okej, okay, byter vi. Nu lägger jag det på bordet. Jag också har inte vet vilken skal jag har sked något. Okej, okay, då kör vi så här då. Vilken jag håller i. Vad ska det här vara? Vilken du håller i? Ja, för att jag är så. Men vi är ju två i det här förhållandet. Två. Nej, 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 nej. Nej. Oj, oj, jag tycker det blir lite svårt nu. Mm. Okej, okay, jag kör med mig. Ja, fan. Mm. Varför inte testa igen? Nej. Nej. Två. Tre. Sockerfri. What? Åh, fan, det var det. Är jag rätt? Ja, det var en osötare. Ooh. Det var lite mer surare. Och den var inte så sur. Och då tänker jag att socker tar bort det sura. Ja, helst gott när man smakar på dem så här nu. Den här, när man smakar på den här efteråt. Efter den. Då smakar den här ju riktigt bäst. Den. Ja. Jo, men den är lite... Ja. Den smakar sur över. Och då, ja. Det är inte ens gott det här. Jag brukar tycka det är gott. Jo, men den är väl god. Ja, men inte om man jämför med den. Nu kör vi blandningen här igen. Och ser om vi kan känna skillnaden på Felix och Hajj. Varav sockerarter. Ja, man säger inte så, man säger gram socker. 11 i denna. Och det blir 5 i den här. Fortfarande 5 i den. Och den andra var ju 17, så det är liksom tripp, trapp, trull. Ja, nu kan, den här gången kan jag faktiskt säga nu.
Inte lite. Om vi byter så kommer du känna. Det kände du tydligt. Eller hur? Gud. Ja. Lisa, vilken håller du på tre då? 1, 2, 3. Heinz. Det här smakar fan riktigt jäkla surt. Alltså, vilken? Det här. Vilken av dem tycker du smakar surt? Det här, osötare. Felix, osötare. Den är den. Okej, nu kommer glasstestet här, Sverige. Här har vi gammaldags vanilj, vanlig. Och här har vi lättglassen. Ska vi se om vi känner skillnad på dem. Och ja, vi kör med de här miniskålarna. För att man kan skriva på de här. 230 kalorier på 100 gram. Och där har vi 120 kalorier på 100 gram. Okej, okay, jag måste bara hoppa in här och säga förlåt. Alltså jag är så... När jag kollar på det här materialet så jag känner mig så hetsig. Jag är en sån hetsig person just under den här inspelningen. Vad är det för fel på mig, känner jag. Men i alla fall, glasstestet, jag glömde trycka på rekord på det testet. Så att det blev inget inspelat. Men jag hade i alla fall rätt på det testet och Lisa hade fel. Och förlåt, jag måste bli bättre att vårda mitt språk lite. För att jag svär så mycket genom hela den här videon. Och jag blir om ursäkt för det. För att det är inte alls min mening. Men det tydligen kommer ut mig hela tiden verkligen. Så att, ja, okej. Okay. Vi fortsätter. Pepsi versus Pepsi Max här i vår liv. Om vi ska se skillnaden på de här. Alltså det, jag, alltså det här ljudet. Exakt. Är inte det här det bästa som finns? Crispy. Det är trevliga saker. Okej då. Det här var jätteenkelt. Jag sätter ner den där. Jätteenkelt. Okay. Så vi säger vilken jag håller i nu. Mm. 1, 2, 3. Pepsi. Men Alice, du behövde ju se. Nu hann inte jag, Lisa, vi sa vänta. Vad tänkte du då? Vänta. Ta inte av det ta inte av det ögonbindeln bara. Nej, byter jag på någon gång. Nej, men du håller det nu. Jag tyckte det var svårt, måste jag säga. Okej, men igen, jag håller det nu, tror jag, Pepsi Max. Ja, det är Pepsi Max. Det är det. Men jag tyckte det var jättesvårt. Men jag tyckte det var svåra. Men det var den inte. Den smakar ju liksom... Ja, godare, helt ärligt. John, är du rädd för att dricka i samma glas som mig? Okej, okay, nästa. Var det svårt eller inte? Lite svårt, eller hur? Nej, det var inte svårt. Lite svårt tyckte jag det var. Ja, den är mycket vattnigare än den andra. Ja. Vilken var Pepsi, vilken var Pepsi Max? Jag är osäker. Eller hur, var det svårt? Nej, jag fattar inte hur ni kan tycka det är så svårt. Ja, vanlig. Men det var svårt, eller hur? Ja, men den här är godare. Ja. Okej, nu kör vi kolan. Så. Men kan inte... Trevligt. Okej. Nu häller vi upp. Ta en. Mm, så ger du den till mig. Så gör jag till dig sen. Jag tror jag verkligen vet. Tyst. Ställ dem i ordning också, du vet vilka som inte står ner och huller och buller. Mm. Jag får den andra. Mm. Jag kan säga att det här var det svåraste. Det här tyckte jag ändå jag kände att jag kan. Så jag hoppas verkligen att jag har rätt. Det är inte så mycket kolla. Okej. Jag tror jag vet. Ja, men ska vi se på tre då, vad vi tog första är. Okej, 1, 2, 3. Light. Cola light, ja. 1, 2, 3. Vanlig. Vanlig. Kolig. Kola. Alltså, okej, vanlig. Kola. Och sen sista zero. Ja. Okej, bra. Det här första då. Mm. Vanlig! Va? Och Cola Zero på andra. Och Cola Light på tredje. Nej. Har du sett det var fel? Nej, jag lovar. Jag vet exakt hur jag ställer dem. Det hade jättefel. Jag trodde verkligen Light var vanlig, var Light. Det hade fel på alla. What the fuck? Jag tyckte att Cola Zero var den sötaste. Det vanligaste var äckligast. Det vanligaste är min smak. Alltså Cola Zero är verkligen godast. Ja. Om jag har du testat de här två jämför. Okej, okay, så i smakhetstest så är ju vanlig cola äckligast. Sen light. Och först zero. Men det där var fan pinsamt. Fan, jag trodde verkligen vanliga där var lighten. Okej, okay, nu testar vi olika saker. Det var lite vi kom på av vad man kan testa som är typ
diet och vanliga saker och se om man kan se skillnad, känna jämförelse. Så inte se skillnad. Nej, okej, okay, men smakskillnad mellan vanliga och inte, om man, det, om man känner det tydligt eller inte. Och blir det mer såna dietvideos eller smaktester? Smaktester eller såna roliga saker typ. Så kommentera det nedanför och släng en like och subscribe på Alice kanal. Om du vill följa hennes liv. Och här har vi Lisa på Instagram. Och mig hoppas ni redan följer. Okej, puss och kram, ska man ha, se snart igen. Hejdå! Redo att, gå till, att åka till stan? Ja. Mer redo. Sverige, det blir en succé, vad skulle du säga, Lovis? Tre gånger än så länge som du har sagt här är världen och här är livet. På Reload Stories. Keep on going, honey. Det är en sån här dag. Vi ska hämta ett paket, vi ska gå och prata med Vilma. Vi ska till deras Louise vid brun. Och vi ska gå och köpa Louise Livs. Vilken plan har vi, ja, alltså? Och sen ska vi gå PV på det också. Ja, det blir bra. Har du fransar? Ja, det har du. Nej, du har fuskisar. Inte. X-slash. Reklamer. X-slash. Ja, du, mina små fjuttiga saker. Det behövs. Jag behöver köpa nya solglasögon. För det här, jag har tappat bort alla mina solglasögon. Men det här är mammas. Nej, jag passar inte solglasögon. Jag hänger med det. Det är jävligt snygg solglasögon. Inte för att ta ego så, men. Nej, nej. Okej, ses igen. Tur att man kom och ställde upp på promenad och filmning. Benet, sen ska jag gå till gymmet tror jag, ben igen här i världen. Okej, nu är det så bra. Så mycket saker jag har fått fixat med idag på förmiddagen på stan. Så jävla skönt. Och jag uppskattar så mycket kompisar som när jag säger så ja, oh, Louise, vi ska bara hämta det här paketet, vi ska bara fota den här bilden. Vi ska bara gå in det här paketet också, vi ska bara hämta det här. Och vi ska bara gå förbi det här, prata med den här personen, vi ska gå förbi det här, prata med den här personen. Och hon bara okej, okay, okej, okay, vi gör väl det. Alltså, kärlek. Från Chiquelle, så jag ska visa er lite nya kläder sedan. Oj, vad aggressivt, det slängdes. Ett paket från Sport & More, knee sleeves. För att jag ska inte skada mig någonting mer i den här världen. Och det kommer bli ett helskott att få på sig de här, för de sitter så jädra tight. Men vad gör man inte? Nu är det dags att dra till gymmet och köra lite ben. Dags att vakna till, lite pump. Athlete, säger jag ut nu. Alpha game changer. Och då ska jag ha lite koffein till det. Så vi säger skål på den, så ses vi på gymmet. Och här kommer det. Alltså, varför är den så trög? Vissa sådana här Pepsi-burkar, för de är så jäkla lätta. Men de här är lite tröga. Okej. Okay. Alltså, jag älskar det här ljudet verkligen. Det är så trevligt. Och jag har köpt sådana här papperssugrör. Miljövänligt. Ja. Alltså, jag tycker verkligen den här smaken är så jävla god. Lägg mig på en strand. Ge mig en drink. Ge mig en Celsius. Och jag kommer vara lycklig i mitt liv. Vi hade en fotografering i Stockholm och man skulle sminka sig själv, så var man ju tvungen att sätta upp sitt game lite. Jag har börjat använda den här nu. Och jag måste säga att jag tycker om det riktigt mycket. Jag fick tips från den från Kix. Så att jag brukar ta på den här på mitt ansikte. Och så brukar jag ha så här ögonbrynsgelé.
Och sen så brukar jag sätta lite mascara på mina fransar, eftersom jag inte har några låtsasfransar på mig nu. Jag tycker väldigt, väldigt mycket om att ha låtsasfransar, för jag tycker att jag blir 100% snyggare just då. Men man kan inte ha såna saker året om 24/7. Så det är min sminkrutin. Om ni vill ha lite så här beauty guru tips här, mitt i allting. Nej, så jag tänker att jag ska ta på mig lite mascara och allting. Och så ska jag visa upp lite kläder för er. Okej. Trevlig tjej, ja. Nu tänkte jag att vi ska testa de här kläderna från Chiquelle som vi var hämtade igår. Tillsammans med Louise Palmgren. Så att, ja. Jag tog inte med mig sax, nej. Vi har vitt. Vi har beige. Vi har svart. Och vi har rosa. Okej. Byter vi om. Alltså förlåt mig, men hur söt var inte den här toppen? Hur söt var inte den här toppen? Man kan hoppas det blir lite bättre väder så man kan ha på sig allting. Men hur söt var inte det här bara? Och så har man typ en stor jacka, min koftjacka över. I princip. Eller man har den här och typ en kjol till. En hög midjekjol. Hur bra? Nej, alltså sån här plagg, alltså jag älskar att gå runt i sån här plagg. Jag tycker om att vi alltså ha höga byxor och korta tröjor. Och det här är en one size på den här, så det här finns bara i en storlek. Så här är plagg 1 och alla plagg kommer finnas länkade nere sedan. Jag tycker också om den här skärningen. Att det är liksom axelband som går så här rakt över. Alltså det här är ju min, jag säger det, det här är min grej, att bara ha såna här korta tröjor. Och de här matchar i perfekt längd tillsammans med mina jeans. Att ha. Och alla som frågar var jeansen är ifrån, så är de från Big Book. Och den här tröjan har jag en small i. Jag hade kunnat ta kanske en medium, men jag tycker den blir bra. Och jag ska ju bli mindre också. Det här är faktiskt en annan modell av toppen. Så du ser att den här är lite kortare än vad den andra var. Och den här har jag en medium istället. Jag vill testa lite hur olika storlekar satt. Och den här var typ lite mindre i modellen. Så det var väldigt bra att jag tog medium på den här. Men jag tycker om, alltså jag tycker om passformen på alla de här linnena. Och nu ringer världens bästa tjej mig och vill prata med mig. Men vi måste, ja vi säger hej. Hej älskling. Hej älskling. Hej älskling. Kan jag ringa dig om 3 minuter? Absolut. Okej, okay. Puss kramis. Ja. Alltså jag saknar den här tjejen så jävla mycket, va. Det är ju Johanna från Linköping. Ni har ju sett henne i vloggarna x antal gånger. Hon är helt jävla underbar. Så vi ska prata med henne snart. Men här har vi den här i alla fall. Väldigt nöjd. Och just det. Får inte ens ta av mig. För att jag tänkte, när jag beställde den här så tänkte jag att jag ska ha den till gymmet. För jag älskar att ha typ, alltså så här större plagg man drar på sig när man ska till gymmet. Så kör man den här över och sen så drar man av sig. Och det tycker jag är väldigt, väldigt trevligt. Och så kan man även knyta upp dem lite så här om man vill ha dem. My sweatshirt is better than yours. Så att med det här sagt. Och ifall ni vill köpa någonting från Chiquelle så kan ni använda den här rabattkoden. Alice Julie. Och den kommer gälla i 5 dagar från och med idag då när den här publiceras på måndag. Och det gäller på alla varor förutom reavaror och beautyprodukter. Och jag kommer länka alla de plaggen som jag hade och vilka storlekar jag hade här nedanför. Så att nu ska vi ta och ringa upp Johanna igen. Och så hoppar jag in här i slutet av videon och säger att det här var inte alls någonting så mycket fitnessaktigt. Så att jag kommer att spela in nu mer träningsvideos och mer fitness lite mer framöver. Till i alla fall nästa vecka. Så nu ska jag dricka lite PVO. Åka till gymmet, köra ben. Så ses vi i måndagsvloggen nästa vecka igen. Puss och kram, skumbanan.